Den där curlar ju fint och så kommer skottet i mål. Ja, gick det där egentligen? Rasmus Schüller. Fallenius här. Ja, riktigt tuff den där duellen och Fallenius. Ja, jag tog illa det där på Fallenius. Och då har det hänt någonting. Och då är det irriterat med Wikheim. Och då är det hemmaspelare där som försöker hålla undan. Så att det inte händer ännu mer grejer här nu. För nu är det riktigt irriterat här nere. En upprinnelse som vi inte riktigt fick se här nu då. Berg, Joel Asoro, skjut. Kommer förbi och drar till i mål! Ja, den sitter! Joel Asoro i den, ja vad har vi? Ja, 5 minuter vinner på tilläggstid och det här är ju viktigt. Så psykologiskt viktigt och just Joel Asoro sätter dit den här bollen. 1-1. Åh, oh, vad skönt Djurgården att få in den här kvitteringen. Det är faktiskt en av de större matcherna spelat. Den nicken kommer. Åh, skottet över! Jakob Une Larsson med det där jätteläget får väl ändå säga. Ja, först den här typen av nick och sen kommer bollen tillbaka till samma spelare Une Larsson där som får iväg ett skott. Hörna från Magnus Eriksson. Här då, Schüller. Och det är så nära. Den bollen går strax utanför. Aj! Han är en millimeter och det är en panna där. Djurgårdspannan är också. Helt ren på bakre stolpen. Bredsida. Och Mosa är där. Förlängning här. Erikssons hörna. Här ute är Schüller igen. Och här blir det läge. Och han räddar. Där Finndell får drömposition och drömläge. Schüller in med bollen igen. Vilket läge för Finndell.